Hitta på en jävla massa låtar och kvalitet och sånt där. Dave, kom! Du, kan du inte ta med filmteamet ut i skogen och skriva en låt? Ja, vad ska de med då? Ja, men så de kan dokumentera. Den kan dra imorgon. Imorgon bättre. Vad säger du? Visst går det bra? Va? Ja, det går bra. Mm. It's made of